tävla Monica Hildebrand igår. Ja. Hur gick det för henne då? Ja, jag tror inte hon fixar inte delningen och sen är Follan borta direkt då. Ja. Så många hade ju jätteproblem med delningen. Ja. Jag hörde att det bara var fyra stycken som... Ja, det var någonting sånt. Men de som fixar delningen, det är ju sån här rutinerade Susanne Engborg och... Ja. Sådana duktiga som man känner liksom, oj. Ni får inte vara med och tävla på IK1-nivå längre. Det var väl bra? Ja.